Ser du halvcirkeln där i mitten? Det är Södertörns centrala campus och byggnaden heter Moas båge. Byggnaden invigdes 2002 i en pampig ceremoni där självaste utbildningsministern klippte det röda bandet. Men frågan kvarstår. Vem är Moa och varför är bågen döpt efter henne? Moa Martinsson var en svensk författare som föddes år 1890. Från början kom hon från Östergötland, men det var faktiskt här, söder om Stockholm, som hon träffade arbetaren Karl, som hon bestämde sig att flytta in hos. Paret levde dock däremot inte allt för lyckligt. Det var faktiskt så att spriten mer eller mindre dominerade tillvaron och till slut tog faktiskt maken Karl sitt egna liv med dynamit. Men Moa blev kvar i Karls gamla torp här i Södertörnsområdet. Och det var faktiskt här som hon skrev några av sina absolut mest framgångsrika romaner. Till exempel Kvinnor och äppelträd. Hon kunde inte förstå. Vad förstår överflödet av de offer som görs av den som endast har sina händer och sitt vett att slå sig fram med? Alla offer av nödens folk ter sig små för den som aldrig saknat smör till mjukt, saftigt bröd. Moa var också oerhört politiskt aktiv och det är faktiskt som en stark föreståndare av feminism och arbetarrörelsen som hon är mest känd idag. Men Moa gifte även om sig, och den här gången faktiskt med en annan författare. Det var nämligen från den här herren som Moa fick det efternamn som hon är mest känd under idag. Det här är Harry Martinsson. Han vann Nobelpriset i litteratur 1974. Han satt dock även som ledamot i Svenska Akademien som delar ut priset. Även det äktenskapet nådde däremot sitt slut när paret skilde sig och Moa lämnades ensam kvar på det där lilla klassiska torpet här på Södertörn. Och där var hon kvar och hon fortsatte skriva ända tills vägen nådde sitt slut och hon till slut dog 1964. Som ständig ikon av Södertörnsområdet här söder om stan har Moa förevigats med sin alldeles egna båge. Och jag tänkte att vi avslutar med ytterligare ett citat från Kvinnor och äppelträd. När sorgen är stor och vill förgöra en människa så går de döda ur sina gravar för att hjälpa till.